Adam David Strömgren, nyförvärv från Värmboll. För det första, hjärtligt välkommen till KSK. Stort tack, stort tack. Ja, du kan väl berätta lite om din karriär som du har? Ja, precis. Började fotbollsskolan ute i Björkvik, där jag är uppvuxen. Var där, ska vi säga, till jag var 12 någonstans, när man börjar högstadiet. 12-13. Då kom jag till Värmboll. Var i Värmboll till, ska vi säga, till fotbollsgymnasiet där någonstans, som började gymnasiet. Då gick jag till Norrköping och fick fotbollsgymnasiet där och började i Sylvia. Mm. Sen var jag med i Sylvia lite grann där första året. Då spelade de i Superettan och åkte ur. Men då jag inte fick speltid så mycket i A-laget då, så gick jag tillbaka till Värmbo och utlånade där en halv säsong bara. Ja. Sen så började studierna igen och sen så då var jag tillbaka till Sylvia. Då var de i division 1. Var vi där i 2 år någonstans. Sen så flyttade jag hem till Värmbo igen. Och har varit där sen i år, tills i år då, helt enkelt. Så att, det blev väl en 9-10 säsonger, tror jag. Ja, precis. Hur gammal var du när du gick tillbaks till Sylvia där? Ja, men det var ju, måste ju varit, vad kan vara, 18 är man väl. Ja. 17-18. Jag tror det var man gick i 2:an på något sätt. Ja. Jag undrar om du inte tog platsen då för vår unge sportchef och ungdomsansvarig Jonas Nilsson. Jo, precis. Som var där innan. Nej, men jag var ju, ja, jag får se hur det var. Vi spelade ju samma lag då när de var i Superettan. Ja. Sen försvann ju han året efter. Ja. Så att, jag tror inte vi spelade division 1 något år. Nej. I Värmboll då, vilken position har du haft där framförallt? Ja, framförallt centralt, inne mitt fält. I lite olika konstellationer. Vi har spelat mycket 4-4-2, en av två då. Någon gång släpande anfallare kanske. Tre man i mitt fält har väl varit lite grann offensiv. Nu, förra året spelade jag mest som sexa då, defensiv. Mm, ja. Så jag har haft lite alla möjliga olika på mitten. Och det är väl så, om jag får skryta lite åt dina vägnar, att du kanske är Katrineholms, en av de absolut bästa fotbollsspelarna de senaste 10 åren i alla fall. Då tror jag inte att jag överdriver. Men hur kommer det sig att du har valt KSK till i år då? Ja, nej men dels, det är väl liksom två grejer. Det är väl, dels är det här med liksom privatlivet, att jag inte känner att jag får ihop all min liksom tid så med fotboll och familj och jobb och så. Sen bytte ju Värmboll tränare och jag kände att, jag vet inte, jag gillar tränarna och jag ville ha en, när det inte blev någonting att bygga vidare på så blev det mycket nytt och då ville jag ha en ny start. Ja. Kändes det som. Så ja. Det är lite där. Ja, precis. Och privat, du säger privatlivet, då bor du här i närheten. Ja. Vad blir det? Ja, sätter man en riktigt dåligt avslut så landar den ju på taket hemma hos mig. Ja, exakt. Ja. Och hund och andra barnet har du fått, va? Är det så? Nej, inte än. Kommer i maj. Det så kommer att, i maj? Förhoppningsvis. Så ja. Att, ja, så att en liten kille som heter Vilgot som är 1,5 nu. Och sen väntar vi tillökning i maj. Och sen en liten hund som heter Knutte. Ja, häftigt. Och min sambo Amanda. Ja. Det är familjen. Ja, alltså ja. Du, vad har du för förhoppningar på säsongen 2019 då, året då KSK fyller 100? Det känns som ett det känns som ett otroligt häftigt år faktiskt. Dels klubben fyller 100, vi får ihop vad det ser ut som ett riktigt skönt lag. Många riktigt bra karaktärer, många bra blandning på ungt, äldre och stor trupp, så att det känns som att det kan bli ett riktigt bra år. Ja, häftigt. Det är ju faktiskt så att när du var kanske 6-7 år någonting, då hade jag dig i omklädningsrummet. Mm. I bandyn så följde du med din pappa då, som spelade bandy med mig i Eriksberg på den tiden. Ja, precis. Minns du något av den tiden? Jo, men det minns jag. Det var ju mycket där liksom. Att, jag vet inte hur det var. De hade väl ingen som
jag fick väl hänga med helt enkelt. Det var väl ingen som var hemma där, så då fick jag hänga med pappa liksom. Ja. Det var... Supportar han dig fortfarande, farsan? Jo, det gör han verkligen. Han är ju även min chef, så att vi träffas ju mycket. Så. Ja, men, precis. Det gör han i det mesta. Så det är kul. Du jobbar i Björkvik också? Mm. Ja, precis. Ja. Jag jobbar som säljare på lantbruksmaskin. Ja. Traktor och maskin i Sörmland till företaget. Ja, härligt. Du, har vi något att tillägga? Nej, det är inget speciellt. Nej, det är skitkul att du har valt KSK och hjärtligt välkommen än en gång. Ja, men det känns skitbra och tack för välkomnandet. Så att, stort tack.